Då ska vi ta oss an hur man genomför rättsfallsanalysen, vilket alltså blir steg 2 i den här lathunden, där steg 1 var hur man hittar rättsfallen. Indelat i lite underpunkter här, det är inte alls så att ni behöver presentera er rättsfallsanalys med några liksom så här underrubriker och så. Ni väljer ett presentationssätt som känns naturligt utifrån de rättsfall som ni läser, utan det här är bara för att få någon form av struktur på den här guiden eller lathunden eller vad vi vill kalla det. Och så ska ni veta att det här är bara ett tips man kan göra på massa olika sätt och komma fram till bra resultat. I alla fall, två delar tycker jag som ska finnas med i en rättsfallsanalys, det är alltså i resultatet av en rättsfallsanalys, det du publicerar, får ner i din uppsats liksom. Dels så är det som vi kan kalla för händelseförloppet. Vi måste på något sätt fånga och kunna beskriva vad det är som har hänt. Och sen är det domskälen. Och det är, ska jag säga då, ofta i domskälen som vi hittar materialet till vår, vad ska man säga, den del av analysen som handlar om att uppfylla undersökningens syfte. I det exempel som jag kommer att använda här nu så är det en undersökning som syftar till att svara på frågan var gränsen går mellan ringa misshandel eller misshandel av normalgraden. Och precis som alltid så kommer vi kommer aldrig kunna svara på den frågan 100% säkert, men vi kommer kunna hitta faktorer som kan vara av betydelse. Sen finns det en tredje del här också som man kan behöva ibland, och det är att man, om det är en väldigt stor dom och man får väldigt mycket text i sitt resultat, vilket man helst ska undvika. Man ska vara duktig på att sammanfatta, men skulle det behövas en sammanfattning mot slutet så kan man ta det liksom. Det här plockar vi med oss framförallt ifrån den här analysen, att man plockar ut några viktiga faktorer. Om vi då tittar på del för del här så kan vi säga att om vi börjar med händelseförloppet så är det oerhört viktigt att du först lär dig det rättsfall som du har framför dig. Alltså inläsningsfasen är superviktig. Att sätta sig och skriva direkt när man läser, det kommer producera en text som inte känns som din egen. Det kommer producera en text som du inte kan, som du inte förstår själv. Och det kommer läsaren garanterat märka. Och dessutom så ökar risken att du får en alldeles för stor text, för lång text. Så börja med inläsningsfas. Och mitt tips är att inläsningsfasen börjar med att man kolla vad domen blir i högsta instans. Säg att som i vårt exempel så är det en dom från HD, vilket vi helst ska använda ju. Och då börjar man med att scrolla liksom ner tills man kommer till HDs domslut. Vad är det HD kommer fram till? Handlar frågan om gränsen mellan ringa misshandel och misshandel av normalgraden, så ska vi då först få en bild av, kommer de fram till att det är det eller det? Och sen scrollar man upp lite grann och försöker bilda sin uppfattning om de viktigaste motiven för varför det blev så. Alltså man tittar lite grann på domskälen i högsta instans då och ser, ja men vad är det de verkar ha hängt upp sig mest på. Detta för att underlätta sen djupläsningen och inläsningen av hela domen. Vet man lite grann vad resultatet blir så är det lättare att förstå vägen dit också. Så att vi börjar med en inläsningsfas. Läs efter det hela domen översiktligt. Ja, alltså här är det väl hur duktiga vi är på att snabbt se vad som är viktigt. Vissa av er kommer säkert behöva jobba väldigt mycket med djupläsning av texten, och andra kommer kunna mer översiktsläsa och se, förstå händelseförloppet ändå. Så det här är väldigt individuellt. Du ska läsa texten på ett sätt som gör att du förstår den, att du lär dig den. Och jag tror, eller absolut vet, att det är inte bra att bara sitta och läsa och läsa och läsa, utan man ska läsa med penna i handen, eller man ska läsa med en överstrykningspenna om man har skrivit ut domen, eller som i vårt exempel här att man läser och markerar i den digitala versionen. Jag tror att hade jag gjort detta på ett sätt där jag inte skulle presentera för er så här, så hade jag nog hellre suttit och skrivit anteckningar, stödord på det jag läser, haft en rubrik med händelseförloppet och så punktat ner liksom saker som framkommer som är viktiga.
Och sen hade jag liksom lärt mig det. Så hade jag kunnat träna på det här, att återberätta för någon vad det är som har hänt. För det är den berättelsen som jag ska få ner i text sen. Anledningen till att vi måste bearbeta och jobba med texten mycket så här, det är för att den som läser din text måste förstå rättsfallet. Måste förstå vad som har hänt. Men det får inte vara så att den lika gärna kan läsa hela domen. Alltså för då fyller ju din sammanfattning ingen funktion. Så det måste verkligen vara en sammanfattning av det viktigaste. Det är där många har lite kämpigt i sina rättsfallsanalyser. I det här exemplet så har vi markerat med blå färg sådant som ja, men vid den första genomläsningen kan ses som beskrivningar av ett händelseförlopp. Här handlar det till exempel om, vi kan se det här, att tilltalad förlåt, har använt ett tillhygge i form av ett skärp och slagit så att smärta uppstått. Och att detta har skett i målsägandes bostad vet vi också här. Och vi får sen lite mer information om här att det är så att det är den här RA som då har blivit arg på sitt barn, sin yngsta dotter. Och då för att den har bråkat med sin lillebror och då använt ett skärp för att slå på benet. Så allt det här blåa, det är då sånt som, ja, men vid en första genomläsning av allt sånt som är, verkar relevant information liksom. Tingsrätten och sen in i hovrätten. Där var inte så mycket ny information som framkom. Som ni ser här i hovrätten så har jag inte markerat något blått alls. Däremot lite mer i HD sen där man förtydligar vissa saker eller återigen slår fast. Ibland blir det lite upprepning och det får man ju se till sen när man skriver sin sammanfattning att man tar bort upprepningar och skriver ihop det till en berättelse. Liksom. Men annars mest grönt som är det som är där jag vid en första genomläsning i alla fall har sett det som att det här är saker som handlar om domskäl. Så att när vi har plockat ut de viktigaste delarna ur händelseförloppet så skriver vi vår text som sammanfattar händelseförloppet. Där ska vi komma in på då vem eller vilka är de åtalade och ibland så är det också relevant att veta vem som är brottsoffret. I det här fallet så är det eftersom det kan ha viss betydelse att det är tilltalats barn, egna barn som är brottsoffret. Ja, sen nästa del då som ofta är den viktigaste delen för att uppfylla syftet med vår undersökning. I vårt fall att leta efter faktorer som påverkar bedömningen av ringa eller normalgradig misshandel. Då gör vi så här igen att vi börjar med en inläsning och denna gången av domskälen. Så nu ska vi fokusera på de delar av texten som handlar om där domstol motiverar. Ibland är de lite slarviga i sin rubriksättning tycker jag. Att de får in liksom händelsebeskrivningar under rubriken domskäl. Så var noga med att läsa och se vad är resonemang om faktorer som faktiskt har påverkat deras bedömning. För det är det som är domskälen, skälen till domen. Och i vårt fall här då så för att exemplifiera så har jag visat genom att markera med grönt. I tingsrätten så är det så att här kommer man fram till att det är misshandel av ett barn i dess hem och det används ett tillhygge. Och det här sammantaget ger misshandel av normalgraden, tyckte tingsrätten då. Det har alltså betydelse att det är ett barn i dess hem och att tillhygge har använts, verkar det som här. Sen har man inte resonerat så mycket om ringa misshandel och det är för att det är en fråga som egentligen inte prövades här. För att åklagaren väckte åtal med och yrkade på ansvar för misshandel av normalgraden. Sen överklagas detta till hovrätten och där är det då tilltalad som yrkar att det ska omrubriceras till ringa misshandel. Så att här kommer det få lite större betydelse, frågan om gränsdragningen där. Här finns inte jättemycket att säga i min mening utan jag har fokuserat mer på det som kommer i HD sen och det är så som är brukligt att man gör. Men någonting som ändå är intressant här är att hovrätten trycker på att det har bara blivit kortvarig smärta och lindrig smärta. Och eftersom det är kortvarig och lindrig så är det liksom det som ofta lyfts fram i förarbeten och i andra domar och sådär.
till exempel, som vi kan se här, en annan dom då, som faktorer som ska göra att det blir ringa misshandel. Så här har man inte haft jättemycket fokus faktiskt på att det är fråga om föräldrar som slår sitt barn, utan mer fokuserat på att det är, verkar vara en engångsföreteelse, det är lindrig smärta och tillfällig smärta. Och därför så skulle det då anses vara ringa misshandel. Så det är det som blir domen då i hovrätten. Vi går in sen och tittar på HD, så lyfter de, och HD gör ofta så här att de tar in litteratur, alltså det som kallas juridisk doktrin, eller hänvisar till andra rättsfall och sådär i sin domskrivning. Och då ibland är det lite svårt att veta vad som är domskäl och inte domskäl. Jag har ändå valt ut saker som jag tycker här har betydelse för deras slutsats sen, och så kallar jag det att det är delar av deras domskäl då. Här först lite genomgång doktrin och var gränsen då ska gå. Här är ett exempel då med öppen hand, örfil, tillfällig smärta, rodnad. Ja, att det ska ses då som ganska bagatellartat och då som en ringa fall av misshandel. Ja. Och även i den här domen som man hänvisar till här, då får man ju jättegärna läsa den såklart, så var det att anses ha ringa trots att det var riktat mot ett barn då, eftersom det har orsakat en tillfällig smärta och lindrig smärta. Ja, sen slår man fast någonting som jag tycker är lite intressant som vi inte ska fastna på här, att man kan faktiskt välja att fokusera på sånt som egentligen har med straffvärdesbedömningen som förmildrande försvårande omständigheter redan vid frågan om vilken grad av ett brott det är. Och det var lite nytt för mig att man kunde göra det. Så att det valde jag att fokusera lite grann på här, för att det hade jag tagit med i min sammanfattning av vad som var viktiga domskäl här någonstans. Att det är möjligt att titta på försvårande omständigheter som till exempel att det här är riktat mot ett barn i dess trygghetssfär, i sitt eget hem och sådär. Som då skulle kunna göra att det skulle bli misshandel av normalgraden istället. Sen är det ganska mycket text här, och det viktiga är ju att du kan sammanfatta liksom vad som är det viktiga och inte ta med allting. Här skriver de också om att barn och vårdnadshavare använt ett föremål som... Så frågan är, har det här föremålet varit ägnat att öka risken för allvarligare skada eller svårare smärta och så vidare? Ja, det är inte så att man, här tycker jag en viktig sak, att ett föremål används är i och för sig ägnat att göra handlingen mer allvarlig, men kan likväl inte fälla avgörandet om skadan eller smärtan trots detta är av helt lindrig art. Det vill säga att ja, det kan ha betydelse att man har använt ett föremål, ett tillhygge. Men om resultatet ändå bara blir en väldigt ringa och övergående smärta, lindrig smärta och övergående smärta, så kanske inte det ska väga så tungt faktiskt. Ja, sen så kommer man fram till här i slutändan då i alla fall att det är tillfällig smärta, lindrig smärta, visserligen mot barn, gemensamma hemmet, utdelat med ett skärp, men säger man att det finns ingenting som tyder på att det här används för att få värre effekt än vad det fick, och det här är inte heller fastslaget att det skulle ses som någon form av systematik att slå barnet för att uppfostra barnet, vilket hade varit försvårande och lett till kanske ett annat utfall här. Så sammantaget är omständigheterna sådana att misshandel ska bedömas som ett ringa brott. Här har vi alltså att, ja, det kan ha betydelse, om man nu ska sammanfatta väldigt kort här, och det kan ha betydelse att det riktas mot ett barn i dess hemmiljö av en vårdnadshavare, och att man använder tillhygge. Det är sånt som egentligen ska leda till att det ska ses som lite svårare och kanske då normalgradigt. Men väldigt stor vikt läggs ju i domskälen här vid att det är en tillfällig smärta som är alltså övergående, snabbt övergående, och att det är en lindrig smärta. Och det är det som får störst betydelse då, enligt min lite snabba analys här nu. En kort dom, det här ska sägas. Ni kanske sitter och grottar ner er i mycket längre domar, och det är bra, för då får ni ofta mer att jobba med. Så det jag gjorde nu, det var att jag plockade ut och lärde mig domskälen som de mest relevanta domskälen, och sen så omformulerar jag det till min text i uppsatsen, i resultatdelen i uppsatsen oftast.
Så jag läser in mig på, plockar ut, lär mig och sen sammanfattar jag. Då blir texten min egen och det kommer läsaren att uppskatta att läsa min text och inte bara en direkt transkribering av själva domen. Ja, lite tips om hur ni kan tänka för att genomföra er rättsfallsanalyser. Hoppas att det var till hjälp. Ha det gott!